men sen ska jag gå på Studiefrämjandet på vårt riksförbund som håller till i Stockholm i alla fall. Men nu är vi här tillsammans med våra kollegor på Gotland och i Småland också som är här och roddar den här vrålkul framtid eftermiddagen som vi har arrangerat tillsammans med andra som är engagerade inom området hållbar utveckling och ett gäng av våra medlemsorganisationer också. Så vi, efter det här programmet, jag vet inte om ni har sett det, men det finns fler saker som händer här eftermiddag. Det ligger ett sånt här program här ute, ni kan kolla in sen om ni vill. Men nu ska inte jag prata så jättemycket längre om det, mer än att jag vill passa på att nämna att vi också har en vrålpromenad med klimatskrik som börjar 5. Så vill man komma hit med några kompisar och lyssna på lite tal av fältbiologerna och skrika för klimatet tillsammans med oss, så är man välkommen tillbaka vid 5. Vi kommer promenera och göra en liten vrålpromenad ner till Donners plats där vi avslutar så. Men nu ska inte jag prata så mycket, men jag ska lämna över till Katarina från Föräldrarådet som ska prata om att ni har granskat partierna, klimatgranskat då. Det stämmer. Tack så mycket, Lina. Tack. Hej. Känns det så konstigt att stå bakom ett podium? Ni är så liten härlig lokal, men jag tror att det låter bättre när jag pratar i mikrofonen så jag gör det. Jag är journalist, författare och programledare på Sveriges Television ibland och moderator. Men framförallt idag är jag här för att jag är talesperson i Sverige för Föräldrarådet. Och Föräldrarådet är en organisation som inte bara består av föräldrar. Jag gick runt igår och försökte få lite namninsamlingar, så var det någon som sa att jag har inga barn, eller jag bryr mig inte så mycket om för jag har inga barn. Men det är faktiskt så att man kan vara med i Föräldrarådet fast man inte just är förälder. Man kan vara bonusförälder eller syster eller bror eller bara en benmänniska. Och Föräldrarådet är en organisation som är helt opolitisk.
Partipolitiskt, det är inte opolitiska, man säger, vi vill ju för klimatpolitik, men en partipolitisk obunden organisation. Och vi vill vara våra barns, alla barns röst i klimatfrågan. För de här små battingarna kan ju inte, oavsett om de är 2 eller 22, så kan inte alla, framförallt inte de som är i lägerådrarna, föra sin talan vad som kommer att hända framöver. Så att vi har jobbat för att hjälpa dem helt enkelt, och det fortsätter vi med. Vi gör aktioner på internet, vi gör interaktioner i stadsrummet, vi skriver debattartiklar och håller på så mycket som vi bara kan. Och i detta arbetet så har vi gjort en klimatbarometer, och det är första gången vi presenterar den. Vi satte samman den i förrgår. Så att vi hoppas att det blir begripligt det vi ska göra. Och klimatbarometern är en enkät. Vi har skickat ut i förra veckan en enkät till alla partierna i riksdagen. 8 av 9 svarade. Sverigedemokraterna svarade inte, trots att alla fick möjlighet att bli påminda. Och barometern har ställt 5 huvudfrågor. Och varje huvudfråga har ett antal underfrågor, från 2 till 4 underfrågor. Jag kommer inte presentera alla, som ni säkert förstår, för det tar för lång tid. Men jag har alla svaren här. Om någon som är specialintresserad efteråt, så kan vi snacka lite om det efteråt. Barometerns syfte är ju att lyfta upp och synliggöra vad gör riksdagspartierna. Och vårt största mål med vårt arbete i föräldravalet är just att sätta fart på politikerna. För att SVT:s politiska publikundersökning visade ju precis före EU-valet att klimatfrågan är faktiskt den som vi svenskar tycker är viktigast. Och det avspeglas ju definitivt inte i hur politikerna uttrycker sig och arbetar. Så det här glappet vill vi gärna försöka minska genom att liksom gasa på lite grann. Så nu ska ni få ta del av deras svar. Nu kommer det lite olika ordning här, men det här ser lite kortfattat om oss. Vad vi gör för någonting. Och den politiken som vi vill se, den handlar om, datorn så långt, sen jag ser om mikrofonen räcker här. Men den handlar ju om att vi vill ha högsta prioritet i klimatfrågan, som jag nämnde precis. Och vi måste lägga fram skarpa, ambitiösa mål. Och det ska vi göra det lätt för oss privatpersoner att göra rätt. Det är ju inte alltid på olika sätt och vis. Det är väldigt enkelt att boka en flygresa. Det är oftast billigare än att åka tåg. Det gör det svårare att vara klimatmedveten. Och vi vill också se till att Sverige är ett föregångsland i den här frågan. Och de har svarat ja eller nej. I vissa fall har de motiverat. Jag kommer att gå in lite grann på vissa motiveringar när det är viktigt för att man ska förstå. Och vissa saker kommer de då att lägga fram. Och statement som vi vill att de ska ligga bakom är att följande som står här uppe. Om mitt parti kommer i regeringsställning efter valet 2014, kommer vi omgående att verka för att under den närmaste mandatperioden. Och så kommer då de här statement som de har svarat ja eller nej på. Välkomna, ni som kommer lite senare. Vi presenterar klimatbarometern, och vi är föräldravålare som har gjort det. Vi går till den första av de 5 frågorna. Vad är det för mål kring... Nu känns det mycket bättre. Jag kan inte läsa där nere på datorn, eller för långt ifrån. Mål för noll utsläpp av CO2 år 2050. Och då börjar vi med Moderaterna. Det är alltså inklusive Sveriges påverkan på utsläpp i andra länder som vi har frågat dem om. Det är lite omdebatterat. Det är Kyoto-protokollet pratar man bara om de inhemska utsläppen. Men vi frågar om det, och vi kan titta på helheten. Inklusive resor, turism, import och export. Och då svarar Moderaterna att de kommer att verka för att fastställa målen och följa upp dem. Men de vill inte inkludera utsläppen i andra länder. Det är det som är deras tes i detta.
Vad det gäller KD så tittar de inte, vill inte överhuvudtaget följa upp och fastställa de här nettopositiva CO2-påverkan. Folkpartiet säger ja, och de vill utreda, precis som det nämnde jag inte, men Moderaterna vill också utreda lite närmare det här med man kommer att titta på utsläppen i andra länder. Folkpartiet, de säger att vi ska bara titta på det som de själva kan påverka. Det vill säga de går och ligger lite grann mer och ut regler i Kyoto-protokollet. Förlåt, Centern, nu tittar jag på fler Centern säger så. Tack så mycket för att ni korrigerade mig. Det är sagt första gången vi presenterar den här, det är alldeles, och nu gungar saker och ting här, spännande. Hej, välkomna. Det är föräldramålet här framme. Vi presenterar klimatbarometern. Och är det så att ni vill ha fördjupning i det jag säger, så har jag alla svaren i lite mer större omfattning här framme. Vi ska gå vidare. Centern frågade alltså, om mitt parti kommer i regeringsställning efter valet 2014, kommer vi omgående att verka för att under den närmaste mandatperioden fastställa och följa upp delmål för att nå nettopositiv CO2-påverkan senast 2050. Och då är svaren som följer. Och vi har kommit till Centerpartiet som svarar nej, och de vill bara titta på de utsläppen som länder själva kan påverka. Socialdemokraterna svarar också nej. De vill följa enskilt sådant vi orsakar ute i omvärlden, vilket är väldigt likt Centerpartiets svar. För att förtydliga lite skillnad så kan jag faktiskt bläddra lite här i mina svar, jag tror vi hinner det. De skriver så här: nej, för att vi ska kunna nå överenskommelse om effektiva åtgärder för att få ner utsläppen, det är viktigt att länderna mäter på samma sätt och att det bygger på de utsläpp som respektive land faktiskt kan påverka. Och då syftar de tillbaka till den mätprocess som vi har haft i Kyoto-protokollet, där vi bara tittat på utsläppen i de enskilda länderna. Om vi går till Miljöpartiet så svarar de ja, utan några speciella invändningar alls. FI svarar också ja, och de vill borra lite djupare i konsumtionsutsläppen. Och Vänsterpartiet säger ja. Har vi några frågor på den här? Vi kan ta lite frågor direkt efter varje huvudfråga. För att få tydliga. Den stora vattendelaren går över just utsläppen i Sverige, eller om vi ska inräkna de ytterligare. Och det handlar också om att vi ska sätta delmål för att nå den här nettopositiva CO2-påverkan 2050. Vi har en fråga till på den här huvudrubriken mål för noll utsläpp av CO2 2050. Och den frågan är om de kan skriva under på att stifta en lag som reglerar delmålen. Och då har man gjort det i Mexiko, man har gjort det i United Kingdom, alltså i Storbritannien, man har gjort det i Finland och man har gjort det i Danmark. Och då svarar Moderaterna, KD och Folkpartiet och Centern nej, de vill inte ha någon lagstiftning där. Däremot så svarar de övriga partierna ja på den frågan. Vi har miljömål, men det är ju ingen lagstiftning i detta. Och det har alltså skett i andra länder att man har stiftat lagar kring att reglera CO2-utsläppen. Men det är ingenting som de första fyra partierna vill att vi ska ägna oss åt om de får vara kvar i regeringsställning. Har du några frågor på detta? Ja? Förut sa du att det var riksdagspartiet. Ja. Nej, förlåt, jag menar såklart partier, riksdagen, förlåt, fortsätt. Varför är då SD? SD, du kom lite senare, SD är inbjudna till att vara med i detta, men de vill inte. Så det är alla nio partierna som vi har i detta sammanhang. Den fråga där bak. Ja, jag hade en snarlik fråga. Om FI är med i undersökningen, varför? Aha. Vi har gått på en viss gräns vad det gäller, det är inte jag som har utformat vem som har varit med faktiskt, så det är en jäkligt bra fråga. Pratpartiet. Jag får ta hem den till mina kollegor som har skickat ut. Jag tror att det kan vara baserat på röstavtalet i Europaparlamentet. Det kan vara möjligt att där ligger svaret. För där fick de ju väldigt mycket mindre
kommer under en möjlig gräns som kan ha satts i detta sammanhang. Det kan vara så. Vi ska gå vidare till nästa frågeställning. Då pratar vi medel, inte mål. Leda Sveriges klimatomvandling så den får kraft och överlever regeringsskiften är frågeställningen. Och den första frågan är svaret syftar till samverkan över partigränserna. Om de vill ha det, inklusive enighet om mål och delmål. Så frågan är alltså, vill ni ha en enighet, stark samverkan över partigränserna och enighet om mål och delmål? Och den har vi här, illustreras av samverkansbild. Och där är svaret ja. De vill samarbeta och skapa en gemensam målsättning. Och så svarar också Kristdemokraterna. Folkpartiet har en liknande svarsformulering. Och målen är relevanta och effektiva. Centerpartiets svar är, menar att det de redan har kommit fram till i alliansen är det som gäller. Och de övriga partierna har att ansluta till denna formulering eller ej. Det är mindre samarbetstänk i det svaret. Socialdemokraterna säger också ja, det är för övrigt alla partierna. Och de vill se en bred samverkan. Och Miljöpartiet, Fi och Vänsterpartiet svarar ja utan något vidare utveckling av svaret. Så pratar vi, nästa frågeställning handlar om sjösätta de viktigaste styrmedlen ur och arbeta vidare på utredningarna. Vi har ju ganska många utredningar redan. Vi har ju till exempel underlaget till en färdplan för att Sverige ska bryta klimatutsläpp 2050. Och vi har FFF mot en fossilfri fordonsflotta 2030. Och vi har också Miljödepartementets rapport Industrins utveckling mot netto nollutsläpp 2050. Och då är frågan alltså, ska vi sjösätta de här styrmedlen och arbeta vidare med dem som bas? Och då svarar Moderaterna, de svarar både ja och nej. De menar att vi ska fortsätta arbeta med dem, men vi ska inte ha dem som total utgångspunkt, utan ska utreda vidare. KD är nöjda med arbetet och vill arbeta vidare med dem. Och så får Folkpartiet säga att det finns intressanta styrmedel med en viss fortsatt utredning. Och Centerpartiet, de vill driva flera av förslagen, men de jobbar inte med att fastlägga det direkt. Och Socialdemokraterna ser också det som bra underlag. Och de övriga, Miljöpartiet, Fi och Vänstern, vill använda sig av de här styrmedlen. Det finns ju ganska mycket diskussioner kring att de har funnits ett tag och inte använts. Det är lite det vi vill komma åt. Någon som har frågor på punkt 2? Tack. Kör vi vidare. Etablera Sverige som snabbast klimatomvandlande land enligt internationellt oberoende index. Att utgöra föregångsexempel och lägga grund för export, jobb och välstånd genom att utnyttja innovationskraften och motivationen inom näringslivet, hos entreprenörer, myndigheter, universitet och civilsamhälle. Det de har att ta ställning till i den första kolumnen här. Och där finns det ju en rörande enhet. Det är inte så oväntat. Den är ganska lätt att lova, eller hur? Och nästa frågeställning som är punkten under eller raden under är också rörande enhet. Gör det enkelt och attraktivt för människor att leva klimatsmart och på sikt sänka sina CO2-utsläpp med från 90% till 1 ton per år. Är det någon som har kommentarer till detta eller frågor längst bak? Mm. Ja, alltså du sa att det var lätt att lova den första kolumnen. Ja. Jag kan tycka att det låter som jättebra saker, men frågan är liksom, hur ska man göra det? Mm. Det är intressant att vi har i mina dokument här, vi har haft en dialog med Världsnaturfonden i det här arbetet. Och deras klimatexpert Stefan Henningsson, han kommer på med när vi presenterar klimatbarometern imorgon. Men han har exakt den kommentaren också, han säger att det är ju
Det finns en rörande enighet, men den politiken som bedrivs nu, menar Världsnaturfonden, visar inte hur man kommer dit. Mm. Och det kommer han elaborera lite mer kring om ni har möjlighet att komma imorgon på vårt event som vi håller kring detta. Har mer kommentarer? Fossilstäder. För 2 veckor sedan ungefär var jag på klimatriksdagen. Någon annan som var där? Ja. Jag har med de 7 vinnande motionerna om någon vill ha. Underbart. Ja. De innehåller bland annat just det här. Precis. Jag var engagerad som moderator för energiutskottet och var med och räknade röster i slutröstningen också. Och jättespännande. Och där var ju väldigt mycket fokus och väldigt stor dominans i de här frågorna just kring Vattenfall och AP-fonderna. Det var väldigt mycket fokus som lades där. Och det är ju någonting som man kan påverka ganska, känna rätt mycket att man kan göra konkreta saker kring just Vattenfall och AP-fonderna. Ska vi bara bli rätt ett ögonblick. Frågan här som vi börjar med. Ge Vattenfall nytt direktiv om utfasning, ej försäljning av all fossilbaserad energiproduktion och råvaruutvinning samt omställning till 100% förnybar energi. Det är denna frågan här. Moderaterna säger nej. De vill arbeta med förnybart och de vill arbeta med kärnkraft. Genomgående så fick vi svårt att få svar på frågor kring försäljning av de befintliga brotten och marken där det är projekterat att bryta kol. Den utelämnades på många punkter i det svaret faktiskt, just den, hur man går vidare. Ska man förbjuda vidare försäljning av marken eller kan man sälja det under ett visst moratorium, att det får användas till andra typer av markanvändning, men inte säljas vidare in till aktörer som i sin tur i andra ledet kan bryta kolen. Där lämnades ett så tomt just den formuleringen faktiskt. Kommentar? Pratar du generellt om alla? Nej, jag pratar om den första här. Där det var ett frågetecken efter. Och för att Naturfondens kommentar till KD:s svar som är så här att den är på tok för snäll. De har skrivit i sitt svar som är ganska så lam helt enkelt, tycker jag, Världsnaturfonden. Och Socialdemokraterna vill se Vattenfall som ett kompetenscenter. Men Stefan Henningsson menar på i Världsnaturfonden att det kan ta för lång tid. Och det minsta att man kan begära att vi ska följa OECDs rekommendation av full utfasning av fossila bränslen. En tidsplan helt enkelt. Vad det gäller de övriga partierna, Miljöpartiet, Fi och Vänsterpartiet, så fanns det en rätt så tydliga skrivningar kring att de ville att Vattenfall skulle få nytt direktiv om utfasning, inklusive ett stopp för försäljning av den marken och omställning då till förnybar råvara istället. Några frågor kring detta? Så då har vi då AP-fonderna. Och det vi frågar är, vill ni se till att AP-fonderna avyttrar sina befintliga innehav ur fossila energibolag inom 5 år? Och det var alltså en av de motionerna som skrevs under klimatriksdagen. Och då svarar moderaterna nej. Det är AP-fondernas eget ansvar att förhålla sig till den planen vad det gäller hållbar utveckling. Kristdemokraterna svarade faktiskt inte. Jag vet inte om de missade eller det blev inget svar där helt enkelt. Och Folkpartiet svarade nej. De tycker att vi är på rätt väg, eller att AP-fonderna redan är på rätt väg vad det gäller granskning av sina innehav och hur de investerar.
Centern tycker att det är inte rimligt att sätta någon tidsgräns för att det kan helt enkelt bli svårt att hålla ekonomin i ordning i AP-fonderna om vi gör det. Socialdemokraterna vill att vi ska utreda nya riktlinjer och Miljöpartiet säger ja. Vi ska se till att de avyttrar innehavet. Och så svarar även FI och Vänsterpartiet utvecklar vidare sitt svar att arbetet måste ske att göra dem ytterligare som drivkrafter i den gröna utvecklingen. Inte bara nöja oss med att sälja av utan även använda dem som ett medel att förstärka den gröna gröna investeringarna. Ja, gärna. Jag ska bara säga som väldigt nära blivande pensionär då, vilket inte så många är här, att den här frågan om AP-fonderna är ju viktig av flera skäl, även när det gäller att värdesäkra pensionerna. För om vi menar allvar med att vi är på väg globalt mot ett fossiloberoende samhälle, om vi tar FNs klimatmål på det minsta allvar och även naturligtvis våra egna i Sverige, så kommer ju fossila innehav inom en inte alltför avlägsen framtid att vara värdelösa. Vi kommer inte att bryta mer kol och vi kommer inte att kunna ta upp den olja som vi har. Så att även för oss som vill ha ut våra pensioner så är det här en jätteviktig fråga. Det är intressant för att precis den kommentaren fick vi också från Stefan Henningsson från Världsnaturfonden. Han är alltså Världsnaturfondens klimatexpert, Stefan Henningsson. Och Världsnaturfonden följer Greenpeace rekommendationer som arbetar väldigt mycket med den här frågan nu, om att AP-fonderna ska sälja bolag med koppling till kolindustrin. Och det är inte bara på grund av klimatrisken per se för våra livsbetingelser utan den finansiella risken. Att det finns en överhängande finansiell risk att ligga kvar med innehaven i den fossilbaserade industrin. Så det är Världsnaturfondens ståndpunkt också utifrån deras klimatexpert. Några frågor på fjärde frågan? Det blir ganska schematiskt, men som sagt, vi har alla svaren här framme. Jag hinner inte gå igenom det som säkert förstår. Och är det något speciellt som ni vill bara djupare i så finns jag här utanför efter med alla parti för partis svar. Vi lämnar inte ut dem än. Vi ska bearbeta lite vidare. Vi kommer också ha en presentation imorgon där Stefan är med. Och sedan så kommer vi också att använda det här längre fram i valrörelsen såklart. För att sätta fart på politikerna. Så, då har vi den sista punkten. Fråga 5. Vill ni, om ni kommer regeringsstället, bedriva stark internationell påverkan för att öka takten i klimatarbetet globalt? Och den första frågan är då genom att agera konstruktivt i klimatfrågor i EU, FN och andra bi- och multilaterala sammanhang. Och där som ni ser finns ju en rörande enighet kring den här frågeställningen. Sen är ju skrivningarna lite annorlunda. Kan gå, vi har lite tid så jag kan faktiskt gå in på den. Sverige är starkt pådrivande, ska fortsätta den rollen, säger KD. Och här har vi svar från Moderaterna. De sa sagt bara ja. Så det var inte sån utveckling. Folkpartiet pratar om den gröna klimatfonden, en viktig kanal för internationellt klimatbistånd. Och den är egentligen på nästa på rad. Förlåt, de sa också bara ja. Vi går inte djupare in där. Det blir. Den är inte så intressant bara just i den, för där är de alla väldigt eniga. Nästa fråga handlar om stötta världens fattigaste, då är vi här. Vill du öka takten i klimatarbetet globalt genom att stötta världens fattigaste och mest sårbara länder att hantera klimatförändringarna genom ytterligare finansiering till FNs gröna klimatfond på 2 miljarder kronor 2014 och 2,3 miljarder 2015. Och den gröna klimatfonden, menar Världsnaturfonden, är ju kanske det som vi har att sätta mest hopp till framöver. Stefan Henningsson menar att det kommer att bli en knäckfråga i Paris 2015. För att kan vi inte sätta fart och stoppa in tillräckligt mycket pengar där så kommer det få väldigt stora konsekvenser.
Och vi har än så länge stoppat in för lite, en tiondel av vad Vasstelefonen rekommenderar ungefär. Moderaterna svarar inte alls på den frågan. KD svarar ja, Folkpartiet ja, Centern ja, alla svarar ja. Och Socialdemokraterna utvecklar lite grann och säger att Sverige ska ge generöst. Men som sagt, det finns en diskrepans mellan vad som lovades 2009 i Köpenhamn och vad som de facto har stoppats in i fonden. Så att det är lite rätt så stora skillnader där. Mm. Är någon som vill kommentera eller fråga? Mm. Lite längre fram, vi kommer inte lägga ut de här direkt än. Vi ska se om vi kan bearbeta dem ett varv. Vi fick in svaren i fredagskväll. Så att vi har gjort en första sammanställning. Men de kommer att spridas framöver. Ja? Ja, vi får fråga dig igen. Mm. När du ser lite längre fram. Efter semestrarna, fram i augusti. Ja. Mm. Det är många som har slitit tårt nu de här sista dagarna med det här, så att vi kommer att behöva vara lite lediga. Och sen så tar vi nya tag helt enkelt. Vi planerar också att lämna över våra namninsamlingar i föräldrarådet till de politiska partierna. Och det är möjligt att vi gör någonting där i samband med det. Något publikt event. Vi vill gärna att det syns det vi gör. Och det har vi här lite mer om. Har ni specifika frågor som ni känner att ni kan använda i ert arbete, så hör av er, så får vi se hur mycket vi kan dela med oss redan nu. Det är min kollega Mikael Reimersson som har bearbetat tillsammans med mig, och det är han som sitter på beslutar hur vi delar ut det än så länge. Och de bilder som har visat nu, de kan ni ladda ner från vår hemsida, alltså själva slidesen, de finns tillgängliga än så länge, eller redan menar jag. Och lite mer om oss. Vi vill bli fler. Vi tror ju på att den ingången vi har att gå via barnens perspektiv är ganska effektfullt. Vi behöver ta till alla medel för att väcka politikerna. Och att just sätta sig i barnens skor, ställa sig i barnens skor i det perspektivet, är de flesta ganska beredvilliga att göra. Och det är inte så många som har använt just den renodlade ingången. Så där känner vi att vi kan trycka på. Och vi har namninsamlingslappar här ute, så ni får gärna skriva på. Vi kommer säkert att lämna över det tillsammans med de namnteckningar som vi redan har. Det kommer vi lämna vidare. Mm. Frågor, kommentarer? Får jag säga? Jajamensan. Du bara säga kort om klimatriksdagen då, som representerar, de har räknat in alla de drygt 100 organisationer, inklusive föräldrarådet som stödde oss, att vi representerar 2 miljoner svenskar, lite drygt. Mm. Och vi har tagit fram de 7 motioner utav totalt 220 som vi kommer att driva hårdast i valrörelsen. Och jag lägger en liten hög med sådana här ute så kan ni se. Det är väldigt konkreta, fullt genomförbara förslag i stil med dem, just det här med AP-fonderna och Vattenfall. Det är ingenting som hindrar, om man menar allvar med klimatfrågan, att genomföra det här. Och det kommer vi att driva i valrörelsen också. Mm. Jättebra. Det var ju 650 tror jag var ungefär som kom och representerade ungefär 2 miljoner. Väldigt många organisationer som i sin tur representerade många människor. Det är klimatriksdagen som var den 5, 6, 7 juni. Den öppnades på nationaldagen den 5 juni. Man kan gå in på klimatriksdag2014.se om man vill se mer dokument. Klimatriksdag2014.se ligger de. Så det var så utskottsarbete, precis som i vanlig riksdag, och sen så röstades det fram motioner i varje utskott, 5 stycken. Och sedan så blev det en allmän omröstning från de 5 i de 7 olika utskotten. Så det var 35 motioner som blev 7. Och de finns. Som finns här, ja. Och de lämnades i sin tur över till politiker som var representerade. Vi hade politiker från alla partier utom Moderaterna och sen Sverigedemokraterna, som inte valde att skicka någon. Så. Då tackar jag för att ni kom hit och lyssnade. Och sagt, jag finns här utanför, för vi ska strax släppa in nya. Och då kan vi tillsammans kika på, om ni vill veta lite mer om varje svar, så har jag det. Tack, tack. Hej då.